Pre-Rafaeliterna, det är en utställning som just nu visas på Nationalmuseum i Stockholm. Och den är redan mycket omskriven. Men det bara det här namnet får en ju att snubbla. Clemens, vad är det här för något? Ja, det är Englands svar mot Carl Larsson och Zorn till exempel. Fast de här svenskarna ligger senare i tiden. Det är mitten av 1800-talet. Industrialismen slår just igenom också någon sorts konstnärlig och andlig motreaktion. Så bildar de det. Några konstnärer, en sekt, det pre-rafaelitiska brödraskapet. Men vad står liksom själva namnet? Men pre är före och Rafael det är en italiensk målare och det är alltså sen medeltid, tidig renässans, där någonstans, det är idealet. Man tittar på det vackra måleri som var förhärskande då, man efterliknar det. Mm. Du och jag ska snacka om det på Nationalmuseum på söndag den 22. Mm. Men vi har med oss några som verkligen kan det här utan och innan, nämligen kunniga människor från Nationalmuseet. Precis, Marika Bogren till exempel som är intendent för den här utställningen. Hon kommer att ta med oss på scenen på söndag, så att vi stoppar där. Ni får komma dit och titta helt enkelt på söndag på Nationalmuseet.